5 Swedish words every day. Day 2. Möte. Möte. Vi har ett möte imorgon för att diskutera nya projekt. Vi har ett möte imorgon för att diskutera nya projekt. Vi har ett möte imorgon för att diskutera nya projekt. Lag. Lag. Vårt lag har vunnit många matcher den här säsongen. Vårt lag har vunnit många matcher den här säsongen. Vårt lag har vunnit många matcher den här säsongen. Uppgift. Uppgift. Jag har många uppgifter att göra innan deadline. Jag har många uppgifter att göra innan deadline. Jag har många uppgifter att göra innan deadline. Ledning. Ledning. Ledningen har beslutat att expandera verksamheten till nya marknader. Ledningen har beslutat att expandera verksamheten till nya marknader. Ledningen har beslutat att expandera verksamheten till nya marknader. Framsteg. Framsteg. Teknologiska framsteg har gjort det möjligt för oss att arbeta på distans. Teknologiska framsteg har gjort det möjligt för oss att arbeta på distans. Teknologiska framsteg har gjort det möjligt för oss att arbeta på distans. See you next time.